kläder. Hallå, hallå, och... Ebba! Hallå! Papi Raul, vad gör du här? Hallå! Hur går det, gubba? Lilla Nissa! Hej! Hur är det? Jo, tack, det är bra. Ja, det är bra. Vad trevligt. Ja. Jag är här, förstår du, vi har hört att det är ett par fula fiskar i publiken. Men usch, vad är det? Ja, så jag tänkte förhöra folk här inne nu om det är okej med dig. Okej. Okay. Ja, jag skojar bara. Det är lilla hallongjotta! Ja. Nej, du förstår, det är så här att det har varit mycket sång här ikväll, mycket vacker sång, men då tänkte jag säga att det kan ju passa med lite dans också. Tycker du vi sjunger för mycket här? Nej, men man kan ju dansa också, eller hur? Ja. Vilka ska du dansa med? Det är så här att jag har några kollegor på station, förstår du, som jag brukar dansa med på fikaästen. Okej. Okay. Och ja, vi brukar käka lite bulle och kåke och gässla oss lite. Och då tänkte jag har med mig dem här nu, så jag tänkte att vi kanske kan svinga om lite. Ja. Har ni något namn? Namn? Er grupp, tänkte jag. Ja, gruppen, ja. Den heter Ivaul. Vad heter den, sorry? Ivaul! Ja, River Raul. Ja, River Raul. Okej, okay, jag ska lämna er. Ja, men gör det, snuttan. Så ses vi sen. Ja. Första Aul-kompani börjar på höger framåt. Marsch! Höger, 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 vänster, höger, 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 höger. Ja, tjusigt. Öppning i ledet, för fan är muffins, hoppa in där. Så, ätning i livet. Då kör vi!
Igen. Höger vänster om. Marsch. Sen går ni och fiskar och fiskar kanelbullar.